uppgift till EU, en patient får en näringslösning genom dropp efter x minuter och där står i milliliter av lösningen som ni ser där. Hur mycket återstår av lösningen efter en timme? Så man kan använda den. Här är ANO då. I är lika med 200. En timme vi pratar om. Här är det minuter. Så det måste vara 2 multiplicerat med 60. Så har vi 200. Minus 120, så har vi 80 milliliter, pratar vi om. Och sen B, K-värde, den minskar 2 milliliter per minut, milliliter per minut. Så det var K-värde och M-värde är det. L. Näringslösning från början, 200 milliliter.